Tjena YouTube. I denna videon tänkte jag göra mitt eget smattarband av dessa gamla treöresskotten. Jag har smält av några så den blev väl inte så lång, men det räcker till att göra ett försök i alla fall. Det här har jag 5 meter stubin och en classic tjeckisk märkning. Men så tänkte jag i alla fall vi tar en bitch stubin. Och så försöker vi, alltså det är ju rätt så lång stubin på dessa. Så jag tänkte vi knyta fast dem på något sätt. Men jag återkommer när jag sätter ihop några. Ja, då var jag färdig med den asken. Så det enda jag gjorde i stort sett var lägga två och två. Sen snurra lite med vanlig sytråd. Sen två och två, sytråd, två och två, sytråd. Så jag har gjort så hela vägen. Hela vägen upp. Jag tror inte man kan lägga den ner och tända. För då kommer nu. Vissa kommer nu avlösa de andra och smälla samtidigt. Så jag tänkte om man hänger den upp och ner i en gren eller något. Så samtidigt som de rör stubinen så trillar de ner och smäller istället. Så. Ja. Vi går ut och provar den. Här har vi smällarna. Så jag tänkte vi kör igång direkt. Blev helt okej ändå. Får vi nu testa en gång till sen. Här har vi en pumpa som jag tänkte spränga med ett airbombskott. Väldigt gammalt, jag tror det är från tidig 90-tal. Eller innan 2000 i alla fall, för det bara knallade. Så jag sätter i stubin. Så jag tänkte vi ser om vi kan spränga det. Det knallar bra. Det är lite pumpa lite överallt. Men tack för att ni tittade på denna video, så ses vi i nästa.